bredare, det är lite ljusare. De som är barn har lite mörkare färger, men det är alltså scoutliljan som det heter här. Den nybildade scoutkåren i Slaka-Lambohov utanför Linköping träffas för andra gången. Idag ska patrullerna bildas. Har ni kommit överens vilket djur ni skulle vilja ha som er patrull? Sen så går ni tillbaka till er patrullhörna. Ja, vi tar med oss Vi heter Hermelinen och vi ska göra en patrullåda som kan ha våra saker i som vi får och så. Utav de ledarna. Men det är inte i första hand för att bygga patrullådor i papp som de här barnen har blivit scouter. Jag vill i alla fall eller bo i tält kanske, eller tända läger ändå så där. Det är roligt. Åka på läger. Det är roligt. Och få över. Men på läger krävs fältutrustning och det är dyrt. Därför var det med stora förväntningar som scoutrörelsen på uppmaning av försvaret fyllde i önskelister för att få ta del av det enorma överskottet. Vi har ju 1500 scoutkårer, så det här var en jättechans för oss. En otrolig möjlighet att samla in en massa material. Det här är ett av scoutförbundens listor. Och då är det, här finns det gummistövlar, regnkappor, tröjor, fingervantar, tält. Men besvikelsen i Scoutsverige blev stor. Scouterna fick bara ut en tiondel av den mängd utrustning man önskat av försvaret. Ja, vi har inte fått någon officiell motivering egentligen, utan vi har bara fått reda på att vi kan inte söka igen. Om en förening ville ha 10 kompasser och några topplur och några kåser och så vidare, och vi inte har dem på ett ställe utan vi ska åka runt och hämta detta, lägger vi på personalkostnader, transportkostnader med mera på detta, så blev det kolossalt dyra kompasser. Men det handlar inte om 10 kompasser och några toppluvor. Scoutrörelsens lister var sammanslagna. Och dessutom hämtade de själva på uppsamlingsplatser som Arboga, dit försvaret ändå skickade materialen. Vi har varit beredda att ta på oss mycket av de praktiska frågor som kommer kring det här. Och magasinera det här och över en tid och att också distribuera det ut i scoutkårerna. Och det är många scoutledare som har rest med bilar och kärror och släp för att plocka på sig. Så det hade vi kunnat lösa. Även statsmissionen fick nobben. För i ÖBs interna order står det att inga resurser ska läggas på vare sig ungdomsorganisationer eller social hjälpverksamhet. Var redo? Alltid redo! Så, då syns vi nästa torsdag 6:00. Och då är vi ute så har ni kläder och skor och så för det. Fru talman, arbetet med att genomföra den av riksdagen beslutade... Riksdagens kammare hösten 2000. Regeringen och försvarsminister Björn von Sydow förklarar hur man ska göra sig av med det enorma överskottet. I första hand ska det skänkas bort, i andra hand säljas och i sista hand destrueras. De frivilliga försvarsorganisationerna typ Hemvärnet ska få ta del av utrustningen. Likaså internationella biståndsorganisationer och länderna i Baltikum. Men materialen skulle också gå till ett annat viktigt ändamål. Den sista principen är att avdela stöd som kan användas vid svåra påfrestningar på samhället i fred. Att avdela stöd som kan användas vid svåra påfrestningar på samhället i fred. Det hade ju pratats ganska länge om den all materiel som varit över när försvaret skulle omorganiseras och regementen läggas ner. Och väldigt mycket utav det är ju sånt då som vi hade kunnat använda inom kommunen. Inte bara räddningstjänsten utan kommunal verksamhet överhuvudtaget. Ja, Johan 601 svarar. 3 skadade varav en ej kontaktbar kom. Skulle du kunna dra ett förstärkningslarm på Storuman och be att de ordnar och tar med sig någon extra skoter eftersom vi bara har en nu som det ser ut? Kom. Kolla puls, andning och illa det här köret, grabbar, och så på med nackkrage. Jag har pratat med han som ligger fastklämd, som är vid medvetande och ganska klar i sinnena. Han påstår de var bara 2 stycken, så det måste vara ett missförstånd i rapporteringen kom.
Höger vid. Höger. Räddningstjänsten i Storuman är på övning. Räddningschefen Lars-Erik Sundqvist ska se till att alla medborgare i kommunen kan få hjälp i det 7500 kvadratkilometer stora området. Budgeten är liten och någon extra material för större olyckor finns inte. Behovet för oss och för andra kommuner liknande oss, våran, det är ju då den typen av händelser som inte händer särskilt ofta, men när de händer så är de desto allvarligare och på något sätt måste de hanteras. Det kan handla om tåg- och flygolyckor eller som när Vindelälven svämmade över 1995 och hotade att dränka grannorten Sorsele. Vattnet steg relativt fort. Det var ju ett fråga om att vi hann och byggde vallarna eftersom vattnet steg. Om vallarna hade gått sönder då det var som högt så beräknade vi skadorna. Jag tror runt 50 miljoner så skadorna hade blivit på fastigheter innanför vallarna. Det är väldigt viktigt att man får fram materialen snabbt och att arbetet kommer igång snabbt också. Behovet av bland annat militära pumpar, terrängfordon, lastmaskiner och elverk blev tydligt under översvämningarna. Så när Jan Fransson 4 år senare 1999 fick förfrågan om han ville ta emot delar av försvarets överskott visste han vad som behövdes. Handlänspumpar, handpumpar, hydrauliska domkrafter, presenningar, pumpaggregat för bensin och diesel, räddningsspårar, räddningsliner. Räddningsverket och försvaret hade sammanställt en lång lista på överskott som de kommunala räddningstjänsterna runt om i landet skulle kunna behöva. Ja, det blev ingenting av det här utan kommunerna fick inte ta del av det här materialet. Det blev en helomvändning. Regeringen sa nej, det skulle störa konkurrensen, sa man. Ville kommunerna ha försvarsmateriel fick man köpa. Enskilda, företag, kommuner, andra intressenter kommer kunna vända sig till de civila aktörer som kommer ta över den övertaliga materielen. Och på marknadens villkor kommer de kunna köpa de artiklar de anser sig behöva. Som princip låter det väldigt dumt att saker som en gång är betalt med skattepengar, underhållt, lagerhållt och så vidare med skattepengar, ska betalas en gång till med skattepengar. Att det sen är kommunala eller statliga skattepengar är ju fullständigt ointressant för den som har betalat in skatten. Traditionellt har försvaret sålt materiel på mindre lokala auktioner. Men nu är det andra förutsättningar som gäller. Ville Storumans räddningstjänst köpa en traktor eller en terrängbil direkt av försvaret var man också tvungen att köpa 100 kanoner, 130 cementblandare och 800 bandvagnar. I believe there's about 2,500 vehicles, both wheeled and tracked, and there's about 600 tons of bridging and miscellaneous equipment. So it's a fair size. What would you do with it? Well, we will sell it. Mike Brown och det engelska företaget Leavesley köpte det första av 6 gigantiska paket som försvaret säljer. Man hade få konkurrenter för den som ville köpa var tvungen att ta emot hela det enorma paketet. Det innehöll